I went 10 rounds with John L. Sullivan himself. I saw Tyson beat Spinks on TV. Det här är faktiskt en mycket fyndig och smart framtidsthriller, ska jag vilja påstå. Han lyckas sy ihop påsen, som brukar säga Peter Hyams. Han lyckas få till det på slutet. Man sitter ju alltid och undrar, hur ska det här egentligen sluta? Och man blir bara väldigt positivt överraskad. Och Jean-Claude Van Damme, får jag säga, han agerar väldigt bra. Det är det som är grejen med honom. Precis som Arnold Schwarzenegger och till viss del Steven Seagal, även om inte han är i samma klass. Så är det på något sätt att de inte är skådespelare som spelar, utan de agerar efter någon slags manus och är sig själva. Arnold är Arnold och Jean-Claude, han är Jean-Claude, så är det bara. Men han är väldigt bra här faktiskt. Han har klippt av sig sin långa hockeyfrisse också, vilket glädjer mig. Ser mycket trevligare ut och han är lite skäggig som jag är också. Så att, det ska man inte kritisera kanske. Men det är faktiskt en mycket bra film det här. Jag skulle ge den 3 5 av 5 möjliga. Därför att den är smart och faktiskt spännande. Lite för våldsam, men en riktigt bra thriller faktiskt. Gå och se Time Cop, den är bra. Have a nice day.